och välkomna till Grounded. Tjena! Hej! Du, den där dörren var lägre än väggarna. Vad roligt. Ja, precis. Det vet jag inte. Men kanske stod fel väggar då? Jag vet inte. Grass wall och sen finns det health wall. Kan du sätta en ovanpå kanske? Och sen windowed grass wall är också kortare. Aha. Så det ser fult ut. ja, precis. Triangle wall. Ja, ska vi testa en half? Ja, jag prova. Ja, det såg väl helt okej ut. Ja, nu är det samma höjd. Ska vi göra fönster ut någonstans också? Okej, fönster typ på... Ja, fönster måste vi ha. Den. Så vi ser alla fiender. Ut. Pilen har jag satt utåt. Vad fan, den blev sne. Vart den sne? Så. I helskotta. Och sen halv på den också. Halv. Har jag alla de där halvväggar? Va? Nej. Ja, det är fönster och dörrar och sånt där. Så man måste sätta en sån halva uppe på för att det ska bli samma höjd som resten. Ja, jag vet inte hur de har tänkt, men ja, typ så. Det hade varit smidigare ifall det var samma. Absolut, det håller jag helt med om. Ska vi göra ett till fönster på den här sidan? Ja, jag ska se ifall vi kan mosa in en trappa här. Mose in it. Corners där lät coolt. Men är det coolt? Nej. Det blir så där. Var ska man ta vägen sen? Det går ju inte. Nej, precis. Den där var ju inget bra. Men kan vi göra golv uppe i taket på den här? Ja, det kunde vi titta. Titta. Kan man sätta golv så här? Så man får en till våning. Ja, för det... Då blir det som ett fort. Det fanns en vettig trappa. Jag kan sätta trappan där kanske. Ja, det blir nog bra. Så gör vi... Ja, precis. Vi gör som ett fort här. Det här funkar väl? Ja, det tror jag. Har vi blueprintat klart nu? Ja, for now i alla fall. Ja. Ska vi ha en... Nej, fan, vi kanske inte behöver ha en... ett fönster under trappan. Nej. Man kan relocata hela palleten, såg jag. Så det var rätt skönt. Med sakerna på? Ja. Ah, vi behöver weed stem här också. Aha! Till fönstret, och du antar att det är samma till dörren. Ja, det var. Ja, dörren hade weed stem också, ja. Vart fan hittar du det där någonstans? Ja, det bara stod här. Här ser jag en rackare. Bara stod? Ja, det bara stod där. Vad fan då? Ja, man blir förbannad. Ja, man blir lack! Men då kanske vi måste göra så här förråd och skit också. Ja, det tror jag. Det tror jag absolut. Ett förrådshus. Nu var det slut på gräs. Oh, jag fick sån dandelion fluff. Fan vad gulligt hus. Det här blir ju asbra. Så, nu har vi en dörr, va? Fan vad gulligt hus. Det här blir ju asa nice. Det är ju ascoolt det här ju. Jag har liksom aldrig nästan byggt det här spelet. Nej, det har inte jag heller. Då behöver vi mer gräs då. Ja, jag flyttar in stekgrejen. Ja. Och craftingbordet. Och sen tänker jag att det måste finnas ett smidigt sätt att hämta gräs på. Ja, typ som i Forest, en sån släde. Det skulle vara så jävla fränt om det fanns. Ja, det hade varit välbehövligt. Garden patch, ska vi bara odla? Åh, vad fan sen kan man odla då, tro? Ja, grinder. Break various things down into different things. Ah, I see. Woodstem, acorn, flower petal och red ant part. Vi måste ut och jaga myror och sånt snart också. Ja, innan det så vill jag nog ha en armor och något bättre vapen kanske, om vi kan få tag på det. Ja, precis. Garden pass, roasting pitch. Armor ska väl inte vara jättesvårt att göra, tror jag. Inte den första i alla fall. Nej, armorn, jag har gjort någon typ av dräkt. Jag har eye patch, clover hood och red hand. Hand har jag. Men du har inte det på dig? Inte på mig. Nej. Alltså, du kan inte ha på dig det.
Red Ed Head Part. Oh, det är inventoriet. Nej. Jag craftade någonting förut, men jag hittar inte den i inventoriet. Aha. Kanske för att jag inte vet hur den ser ut. Ja, så kan det vara. Ja, däremot är jag hungrig så jag ska äta mat. Åh, gud vad gott. Ja. Tumma upp om ni också gillar att äta mat. Ja, acorn snacks kunde man äta också, ja. Ja, gött. Pebblet och så. Åh, jävlar. Nu ser jag konstiga syner här. Jaha. Det blev en sån här chromatic syn. För att du åt acorn? Inte för att. Jag vet inte för att. Men det blev så. Coolt. Det kanske... Jag åt inte acorn. Nej. Tänkte om den var psykedelisk. Ja, det... Det vore någonting där. Ja, lite kul måste man ju ha fast man är liten. Ja, och det blir, man behöver inte äta mycket då heller. Nej, precis. Så det är väldigt smidigt. Där. Och nu kan vi börja bygga golvet där. Alltså det ser så jävla coolt ut. Det här spelet är assnyggt. Ja, för fasen. Det är det. Ja, det här var ett bra val. Det här, jag har velat spela det här på riktigt, men jag har liksom aldrig kommit in i det. Nej, tänker jag, inte jag heller. Perfekt att köra på vår kanal här, för nu jävlar. Jag tyckte det har känts svårt. Det har ju det är jätterörigt, men det har också berott på att det är så jävla mycket dialog hela tiden. Ja, som vi inte hör längre, för det har vi stängt av. Ja, så jävla skönt. Jag vill bygga en riktig säng där inne. Ja. Inte ett sånt där skjul. Me 3. Det hade varit nice, det hade känts mer seriöst då. Vi kanske kan forska på det. Det vore ju coolt om vi kunde hämta hem en forskningsstation och ha hemma. Ja, precis. Ja, vi borde gå och forska så ofta det går. Nu har jag ju ingenting på mig så jag kan inte. Men nej, om jag hade haft. Jag tar in sängen. Ja, får göra det så länge. Sätter den här uppe. Så. Eller jo, förresten, jag har en grej att forska på. You have? I have, oh my god. Jag har ju en sån dandelion-grej. Ja, just det. Jag kan titta också om jag har något. Det är den jag tror man flyger med. Eller glider. Ja. Vart var det vi ska gå då? Andra sidan. Jag trodde det var här. Fan, man hoppar högt. Det ligger så jävla mycket plant fiber överallt här. Det är bra att ha. Ja. Oh, jävlar, vad långt man kunde kasta! Ja. Har du... Kan du... Hold on. Vad fan blev den där av? Nu måste jag visa dig en grej här. Show me, maestro. Show me. Kolla här nu. Ställ dig här. Ska jag ställa mig där du står? Ja, så ska jag kasta däråt. Okej, ja. Är du beredd? Ja, för fan, kör. Ja. Det är ju... Oh, hej myran. Då kan man liksom stå långt bort och kasta hem det. Ja, oja. Nej, jag fick invalid object. Jag fick inte forska på den. Jag kan forska på... Taskigt. Meat. Ja, det är bra tror jag. Vival meat. Jaha, fan, jag trodde jag hade gjort det. Fick vi någon sköld och väst, leggings och goggles. Och sen ska jag forska på bandage också. Det lät som armor. Ja, det lät som det. Nu har vi mycket raw science ju. Va? Har vi inte det? Vi har 1900. Oj. Det är mycket science. Vad är nästa steg då? Vi måste hitta och göra någon så här vatten och sånt. Ja, precis. Vi kan ju göra en vattenuppsamlare. Men... Jag vet inte hur man samlar in det. Så då får man göra en kantin och sen gå typ och lägga i. Ja, sen kan du ju dricka rätt ur den. Ja, men det är bara 6 stycken droppar i, stod det. Ja, det kan nog stämma. Men jag tror att det räcker med en för att bli helt otörstig. Ja. Ska se om jag hittar den där rackan. Slurpen, ja. Ja. Som snopen fast man slurpar. Ja, precis. Ja, smoothie station. Nice. Spinning wheel. Ja, det var garden patch. Vad trevligt. Sap catcher hade vi också. Den kan ju vara bra. Men alltså, det är sån jävla ladybug där nere. Det rörde sig bara så bland bladen.
Jaha, den rörde på bladen. Ja, den, när den går runt så åker bladen. Nu sätter jag ut en trailmarker här. Ja, det är ju, den är bra. Bra skit, den ska vi ha. Oj. Så. Då gör jag husikon på den. Ja. Ser väl i den på kartan nu? Ja, vi ser den på kartan, men ser man den i världen? Ja, det gör man faktiskt. Då hittar vi hem väldigt enkelt. Ja, fan vad smidigt. Till huset. Men vattensamlaren hittar jag inte riktigt. Ja, den låg väl på... ska jag säga, kantin. Vart fan var det inte den då? Ja, vart fan har du hittat den? Där, på den här som har en kista och en flagga. Kista och en flagga, så... tror jag, water container. Ja, det... nej, då där lägger vi nog av vatten. Det var den jag menade. Aha! Och det du vill ha, att den samlar vatten, tror jag inte finns. Jo, det finns. Det vet jag att det finns. Uh-huh. Den tar upp varje morgon. Så tar den dagg. Samlar den upp dagg. Gud vad gött. Men, så vi behöver nog gå till eken och låsa upp det, tror jag. Ja, vi har en sap catcher. Ja. Det skulle vi kunna bygga. Sätter man den bara på marken? Åh, jävlar! Den var stort som ett helvete. Invalid surface. Ja. Måste den vara platt, eller? Jag tror man sätter den på ett träd, va? Eller något. Ja, för den ska samla upp under, så jag. Ja. Frågan är, men det vi har väl bara ett träd? Det finns väl bara eken? Ja, men det finns sap lite överallt, vad jag hittat. Ja, precis. Undrar man kan sätta det på andra saker också. Ska vi gå bort till eken och kolla? Ja, det gör vi fan. Hajja! Mörda skiten! Då borde vi ta med acorns när vi är där. Ja, mycket bra. För de hade vi till någonting. Fan, det nu var. Allt. Ja, det är allt det bra, ja. Myrjävel. Springer vi rätt nu? Ja, det gör vi. Ja. Där har du vatten uppe till vänster om du är törstig. Där kan man... Man kan hugga ner så ramlar de ner. Jaha, jävlar. Jag trodde jag var tvungen att fånga den i luften. Jag hoppas vi kan låsa upp den där, för vattnet är... Alltså, maten är ju egentligen inga problem, för man går ju döda saker hela tiden. Ja, fan vad lätt det var att döda myran med spjut. Ja, det var mycket lättare än yxan. Ja. Kan man stå på en sån här? Jag vågar nog inte göra det. Jag måste åka på den här. Åh, jävlar, du kunde! Ja. Jag också då. Jag har ju lust att klippa till den, men jag tänker inte göra Nej! Det. För då dör vi nog. Jag är lite intresserad av flugsvamparna dock. Ja, är det yxa på dem eller? Ja, det verkar det vara. Eller? Consume? Nej, det vill jag inte göra. Nej, precis. Vi måste nog forska på den först. Det är level 2, så de måste ha starkare yxa, tror jag. Level 2 yxa. Ja. Jag såg en äckelspindel där som rörde åt mig. En field station. En field station? Ja, en ny. Den var här. Nämen. Ja! Nämen. Coolt. Jag tror inte det finns någonting där inne, men man kan väl forska där om man har vägarna förbi. Precis. ASL Terminal. Science Shop. Vad hade vi? 2000 har vi nu, ja. Ja, så fanns det Science Shop där inne. Cooking 101. Kan vi ju steka upp lite allt möjligt. Behövde vi alltså inte gå till trädet? Kunde vi ha gått till våran lilla field station hemma? Ja. Precis. Det kunde vi ha gjort. Nice. Good to know. Här finns det för 5000, då kan man köpa en scanner till science, så man ser vart science är någonstans. Aha. Oh, jävlar. Torch upgrade, fortified bases. Wow. Coolt. Bases. Yeah. Bases. Jag ska se vart du tog vägen för fan. Jag där uppe parkourade upp i en blomma. Ja, såg det. Man kunde hugga sönder den. Ta upp bladen. Åh, det var någonting. Vad var det där? Fick nektar. Mm, flower petal fanns det här också, plockade jag. Åh, jävlar. Det är precis. Jag hugg bort dem. Oh. Med spjutet. Det är väl något byggaktigt då? Ja. Antar jag.
Nej! Kolla, kolla! Kolla! Jag ser bara att du sprattlar i luften. Ja, oh, nej, jag åker på sån där dandelion fluff. Jaha, okej. Okay. Jag vet, har jag det i inventoriet eller? Ja, det har jag tydligen. Och då vart det så när man tryckt mellanslag i luften. Ja. Blah, blah, splatt. Lika bra att döda allt sånt här. Det tycker jag. Här var det myror som äter. Och en tistel, är den speciell? Ah, jag fick en tistel needle. Ja, jag drog upp en mask i marken med spaden. Aha! Nu fick jag grubhide. Det skulle vi ha till kantin, var det va? Var det där det var till? Så vi kan fylla på med vatten. Och jäklar vad taggar jag hittar. De här kan vi nog kanske göra någon vapen av. Ooh! Ja, det taggar högst ut på de här, ja. Ja, jag har rensat av som fan här. Ja. Jäklar. De där gillar att äta. Åh, det är en stor spindel, stor spindel. Oh, jävlar. Fy fan, vad äcklig. Här är mask. Jag ska ta en jävel. Och så mördar man. Snyggt. Så tar man upp den där. Man behövde 3 grubb-grejer. 3 stycken. Ja, för att göra en... äcklig spindel. Var det en kantin? En kantin, ja. Ja, ja okej, okay, ja. Mm-hmm. Då får vi leta på fler sådana då. Den här stenen ser kul ut. Ja. Quart size. Ja, brittle till och med. Ja. Den från England. Britain. Ja. Här är spindelnät. Undrar om vi kan ta det. Du, vill du verkligen vara där? Ja. Kan jag ta... Attack. Det är en spindel som attackerar mig, tror jag. Åh, jävla stor den var! Fy fan! Dra mig i skiten! Och snabb som fan var den. Ja. Ah! Nej, det är massa spindelnät överallt här. Ja. Ja, jag har faktiskt plockat upp ett spindelnät. Ja, och så trodde den att det var jag som gjorde det. Ja, precis. Orb Weaver Junior attackerar jag här nu. Jaha. Det var en liten variant av det som attackerade dig. Gud vad starkt det var, nu kommer jag dö. Ja, jag vill inte attackera saker som är större än mig själv, tror jag. Nej, den här var faktiskt mindre. Men ja. Jäklar vad den gjorde ont. Men i psyket var den större. Ja, det var den. Det var den absolut. Jag springer därifrån. Men det verkar som att man hittar jävligt mycket säp här i alla fall. Om man nu vill gå och samla det på grenarna. Aha! Ja, det är bra. It's very nice. Frågan är om man healar med tiden eller om jag måste göra något bandage av något slag. Bandage är bra att ha. Det har jag på mig. Har du det på dig? Jag har inte gjort något än. Nej. Consume. Äta upp bandaget. Bandage. Då behöver jag säp. Och det har jag inte. Fan vad nice. Ja, men det finns här, vet du. Du är ju 1,5 meter bort. Jag kommer. Ja, på varje sån här smågren som bara ligger mellan de stora grenarna så finns det ju säp på. På de här pinnarna, man säger. Sticksen. Mm. Mm. Ja. Ja. Nej, men så säger jag inte. Ja. Hemligt. Här ligger du faktiskt säp på marken. Ja! Vad smidigt. Men jag funderar på om vi kan sätta en sån sap-holder på en sån gren då i så fall. Ja. Eller här har vi sap-klump. Det kanske går. En klump? Ja, jag kan slå sönder den med spaden. Med pickaxe, hammare. Något där. Allting. Ja, något där är det. Men jag tittar... Vart det var äckligt den såg ut. Sap-catcher. Invalid surface. Wrong angle. Där! Jag kan sätta den liksom på en vägg. Jag vet inte om du ser det. Ser du liksom? Ja. Men då måste vi komma upp i den där. Nej, det är en tut på den. Där får vi nog... Får nog ut i tuten. Ja. Men jag tänkte att det kanske inte var värt att bygga precis här. Jag vet inte. Om vi har såna där i närheten kanske. Ja. Oh, jävlar. Massa sap. Snyggt. Jävla snyggt. Ja. Jag har ju en webfiber på mig som jag skulle vilja forska.
Ja, ah, let's do it. Let's go to there. Här var stationen, va? Ja, här var den. Mm. Den är jag nyfiken på vad den kan tänka se. Eftersom det var så farligt att ta den. Webby, webby. Nu analyzar jag. Webfiber. Nu ska vi se. Ooh, basketball hoop. Silk rope. Soft spiderling. Okej, okay, ja, den var konstig. Ja. Vad med sånt till? Vad är det här? Nu kommer det spindel här. Då tar jag en sån här tistelnål. Oh, tagg. Spike strip och nifty needle. Nej, fan också. Jag trodde det var någon vapen. Ja. Level 3 på brain power. Och sen flower petal då. Åh, jävlar. Berry share. Bounce web. Är det studsmatta? Ja, jag tror det. Coolt. Och det är en liten spindel här. Ja, det var ju, ger du inte på den. Nej, den hade du gjort, ja. Ja, vad hade den, var den gul på ryggen? Den var jättegul. Ja, det var precis, det var en sån. Den har ja. Jättemycket HP. Den har fångat en liten insekt där i nätet. Ja. Ah. That's cool. Very cool. Very cool är det. Om vi hade tagit sönder det där nätet, då hade vi kunnat gått ut däremellan. Wow. Wow, wow, wow. Ska vi försöka gå tillbaka? Ja, jag ska bara kika in den här blomkrukan. Ja. Det är, jag måste se vad det här kan tänka så. Här borta är jag lite sugen på spöa ants. Nej, jag vill inte förresten. Jag ångrar mig. Aha. Den står spindel vid blomkrukan. Ja, jag gör så här. Jag spöar anten. Ja. Så. Plocka upp kroppsdelarna. Det, aha, så det är då kommer vi inte dit i alla fall. Där. Aha. Där är en byggnad. I fjärran. Du menar att det är ett skjul? Ja, precis. Jaha, vad fan. Ja, det är det ju. Det är ett skjul där. Jag tror vi kan komma dit. Det vore ganska coolt, men jag tror inte det. För det ser ut som att det är ja, samma här. Skybox som oh, till jävlar! Huset. Det är koj här! Ohohoho, vad stor den var! Fy fan vad den var stor! Då vill du inte hoppa på de här nekroserna då? Nej, det var ju precis det jag tänkte, att det går nog att hoppa på nekroserna. Ja, do it! Nej, jag vågar fan inte. Nej, för då dör man så blir grejerna kvar där. Ja. Men det ser faktiskt ut som att det går att gå runt. Och komma bort dit i skjulet. Jag tror inte det. Jag zoomar lite och tittar. Ja, gör det. Jo, fan. Jag tror att det går. Fan, hittar man kan du? Man kan hoppa in i läskburken. Gör det. Yes, yes I can. Ja, ah, kul. Och där var det en scab. Scab scheme. Billy Hogg Horror. Billy Hogg Horror Thornton. Ja, Billy Hogg Thornton. Ja. Jag tror det var i natt. Ja, jag tror vi får bege oss hemåt här faktiskt. Absolut, jag vill inte gå till spindeln. Nej, jag vill verkligen inte gå dit. Jag vet inte vad vi behöver ha för att döda dem, men säkerligen sjukt mycket bättre grejer än vad vi har. Ja, för fan. Här ska vi få gå runt den här väggen. Spindel. Om vi inte kan. Nej. Nej, jag vill inte gå igenom där, va? Eller vill man det? Nej, vi får gå runt hela. Vi går runt hela eken, sa jag. Eller inte hela eken, ja. Och kolla! Kolla! Nej, men där, jag vill inte gå. Det är läskigt där. Nej, här är det lugnt. Du går in i spindelhelvetet då. Nej då. Fan. Det är ingen fara. Den här sover. Faktiskt. Ja, jag hör det. Den snarkar. Jag kom fan inte över. Var han nära? Och sen lubbar vi bara. Nej, men för fan vad äckligt. Let's lub it. Svinbra genväg. Ja. Tror jag. Det här känns jättesäkert. Jag har en dödskalle gånger två under mitt liv där det känns inget bra. Det känns jättedåligt, som att du är poisonerad. Ja, jag tror att det är spindeln som gjorde det faktiskt. Ah. Men det är faktiskt ett problem för en annan dag. För det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Vi hörs imorgon! Hej hej! Hej då!